liten störning. Vem ska börja kolla lite tänder då? Vem vet vart jag ska gå någonstans? Ja, jag kan börja. Ja. Hon skulle se den titta så. Får vi komma på en tandvisning? Ekipaget kan komma fram här. Tack så mycket. Hon var jättesugen. Kika här, Alaska. Åh, så fint. Det här var bra. Inga problem alls.